så brinna så att den här går. Mm. Så att, det är bara att köra igång. Dela upp det. Du tar den. Ja, så tar vi stora långt nere. Ja, så tar vi den upp. Den är väldigt tunn. Det är ingen stor till. Nej. Nej, bara sådär. Men de är lite tjockare de. Ska du inte lägga den i botten då? Nej. Vi måste ha det. Den är väldigt fint. Har du någon papper eller någonting på det? Det var ingenting. Men den, vad är det för silver? Det är stålull eller? Men bränner den eller? Har du testat? Försöka få fart? Ja, ska jag elda först. Ja, men gör det du. Men då får vi använda... Papplar kan vi bygga. Annat material där också. Nej, jag har aldrig gjort det här förut. Nej, ska vi ta kniven. Det här är